Men hur är dina känslor idag? Det är premiär. Nej men kul. Alltså nu är jag litar så mycket på att mamma är så jävla duktig. Och hon är rolig och de har kämpat in i det sista. Och premiär, det är lite nervigt. Nerv är kul. Ja. Ja. Men har hon varit svår att få tag i här? Eller hur har det... Ja, alltså hon har ju varit här från 10 på morgonen till 1 på natten varje dag. Och jag har varit i Paris och jag har varit iväg på Silent Retreat. Herrejävlar. Så att man stör inte artister som repar. Det gör man inte. Men ikväll då har du någon, det blir ju också en födelsedag imorgon. Vem? Christian. Oh shit, Christian, förlorar jag. Ja, just det. Ah. Jag har förlorat imorgon. Ja, ah. Tack för påminnelsen. Ja, ah, kul. Ja, ah. Och har du någon present då? Ja, men jag var precis i Paris. Så jag köpte en massa sån här cakes som man har där, vad heter de? Så han får en massa såna och sen ska jag hinna gå på stan imorgon och köpa någon pyjamas till honom. Han är så mysig. Ja, så det kanske blir någon fest ikväll också då, eller? Åh nej, blir det det? Ja, mamma sa någonting om att det är någon privat efterfest. Men hon är så jävla tråkig på fest, så att jag festar inte med henne. Du håller undan? Ja, alltså jag är liksom allt eller inget och hon är inget. Tack, Bianca. Tack så mycket.